Hej. Jag vet inte. Jag är bara arg och förbannad. Och jag är jätteledsen. Jag vet att det är fredag. Grejen var att jag försökte få upp filmen. Eller göra en film hela dagen igår. Mitt minneskort står till skrivskyddet. Till min kamera ska jag inte lägga in. Jag har ingen kamera, annan kamera hemma. Så de är borta med mina föräldrar. Och jag tänkte att jag skulle in på min mobil. Och så ska jag lägga upp det liksom. Grejen var att nu kommer jag inte in på min mobil. Min bildarkiv, så nu kan jag inte lägga upp någonting där. Och så, ja, och så bara fuckade jag upp det, så det blir 10 någon gång skulle jag iväg till en kompis, så drog jag bara dit och så bara försökte vi, nej, jag bara orkade inte, och så blev jag förbannad och så funkar det inte, så blev jag bara ännu mer arg och så blev jag bara, förlåt jättemycket, jag vill gå och dö i ett hål. Det går inte så bra, men jag ska försöka fixa det här skiten till nästa torsdag. Hoppas jag. Fast mina föräldrar är hemma, så kommer bli webbkamera nu. Typ 2 gånger tills min pappa kommer hem och kan hjälpa mig att fixa detta, för det bara går åt helvete alltihopa. Det var väldigt roligt igår. Också. Jag var hemma. Sen gick jag också till min mormor en stund. Sen så drog jag ut och gick i typ 4 timmar. Och sen så, ja, då var jag med kompisar. Som sagt. En till händelse igår. Vi träffade en kille som jag inte sett på aslänge. Det var så här, skulle han bjuda in mig till en fest, så hade jag inte kunnat komma för jag skulle åka iväg. Dagen efter så var det så här, jag vill inte vara så här bakfull när jag åker. Typ. Och så bara, ja. Det var så här, jag frågade, ah, men hur är det med dig? Jag bara, menar du hur festen gick eller menar du allmänt? Jag bara, hej, jag menar allmänt. Så det var så jävla grejen. Och jag är förbannat trött. Och arg för att ingenting ville gå min väg. Går. Så förlåt igen. Men jag är inte bitter. Okej, lite bitter där. Jag är jätteförbannad. Men ja, förlåt igen. Och hoppas ni hade underbart igår och kan ni haft underbart hela veckan. Och Lois, jag tycker verkligen inte alls att jag vill verkligen inte alls skicka ut dig. Om ni borde klicka nu så borde det vara jag, för jag är jättedålig på detta, men jag vill vara med ändå. Tycker det är kul. När det funkar. Och Karin, vi ses imorgon. Hej, idag blir det. Hej då.